Allihopa! Välkomna till Göfi Fototips och ett nytt avsnitt. I det här avsnittet tänkte jag prata lite grann om mina erfarenheter med min nya vän här, min D800, Nikon D800. Prata lite grann om erfarenheter som jag har lyckats skaffa mig under de här 2 veckorna ungefär som jag har ägt den här kameran. Och jag har fotograferat 2 bröllop och en vad jag kallar för provfotografering med den. Så att den har använts och sen har jag själv tagit väldigt mycket bilder i så att säga privata sammanhang och bara testat och lekt och så vidare. Så lite åsikter har jag om den. Men innan jag går in och tittar på den så vill jag bara nämna att för er som bor i Malmö eller inte har någonting emot att färdas lite grann, så den 23 i åttonde, det är så på torsdag denna vecka, så har jag en gratis workshop i gatufotografering eller att fotografera folk på stan. Så det är Sandinge Kungsparken 17.30 i Malmö. Och det är Malmöfestival just nu för tillfället, vilket gör det extra angenämt att faktiskt fotografera på stan. Så, mina erfarenheter. D800. Jag har samlat lite tankar här på min iPad så att jag inte ska missa sådär värst mycket. Det här är alltså en fullformatskamera. Vet du inte vad det innebär så lägg gärna en kommentar på gofifototips.se så ska jag adressera det i en framtida video om det är så att det finns folk som undrar vad det innebär. 36,3 megapixlar, så det är många pixlar i den här rackaren, vilket gör att detaljrikedomen blir grym. Jag kan bara nämna som en kul liten kuriosa här att om jag tar en vertikal bild eller horisontellt tagen bild med den här kameran och behåller 3-2 formatet och gör en vertikal version, jag beskär bilden vertikalt och håller mig innanför bildkanterna så att säga, så får jag en bild som är på 16 megapixlar, vilket är lika mycket som min D7000 har när jag använder hela sensorn. Och självklart, om jag kliver den här bilden precis på mitten så får jag någonstans 18 megapixlar då. Så det är alltså enorma möjligheter här med att beskära efterhand och så vidare, vilket är kanon faktiskt, ska jag säga. Den har 2 minneskortplatser, ett SD-kort och ett CF-kort som man får plats med här. Jag har, i och med att bildfilerna blev så pass stora, någonstans 40 megabyte per styck om du fotograferar rå 14 bitar, så satsade jag på ganska stora minneskort av 32 gigabyte. Och i och med att jag har 2 kortplatser så finns det alltid en backup, det vill säga varje bild jag tar sparas på båda ställena. Vilket gör att skulle det ena krascha så har jag bilden kvar på det andra kortet i alla fall. Och den tar 4 bilder per sekund, så det här är ingen snabb rackare. 4 bilder per sekund är dock helt... Jag når aldrig upp till den hastigheten när jag fotograferar personligen då. Så för mig är det här inget problem. Men det är klart, fotograferar du sport eller andra snabba... Du måste ha den här snabba serietagningen, så är det här inte rätt kamera för dig. Men för mig som mest fotograferar porträtt så är det här inget problem alls faktiskt. Väger 900 gram med batterier och det är en saftig bit ska jag säga. Jag har ju mitt Black Rapid, min kamera är från Black Rapid som är helt guld. När det här börjar väga lite grann, man sätter på en 85 eller en 2470 eller liknande, så väger det fantastiskt mycket skulle jag säga. Och jag har inget batterigrepp på heller. Jag tyckte det var lite dyrt så jag ska faktiskt testa att använda kameran som den är. Och den kostar 25 000 kronor någonting, vilket är fantastiskt billigt med tanke på vad du får för pengarna, tycker jag i alla fall. Eller billigt. Men jämför det med vad du fick bara för några år sedan så är det här ett väldigt bra köp. Kvaliteten. Ja. Bildkvaliteten. Det är såklart väldigt beroende på vilket objektiv du använder. Men använder man ett bra objektiv, som i det här fallet ett 50 mm 1,8 eller 60 mm makro eller 24-70 2,8, så får du extremt bra bildkvalitet ur en teknisk synvinkel så att säga. Om man zoomar in på ett porträtt till exempel, varenda ögonfrans syns extremt tydligt och så där finns väldigt mycket detaljer i bilderna. Den har också ett väldigt, väldigt stort dynamiskt omfång. Det vill säga den kan fånga väldigt, väldigt mörka toner. Samtidigt som den fångar väldigt ljusa toner i en och samma bild. Vilket är en väldigt fördel. Om vi sedan tittar på ISO-prestandan.
så var jag väldigt positivt överraskad faktiskt. Jag har tagit bilder nere i ett parkeringsgarage på sådär ISO 6400. Och det är klart att det blir brus. Men jag levererar ju aldrig bilder i 36 megapixlar till mina brudpar. Och det här är framförallt en jobbkamera så att säga. Mest porträtt, eller förlåt, bröllopskamera. Utan jag skalar ner dem någonstans till en 10-15 megapixlar. Jag har inte räknat på hur mycket det blir. Och allt brus är i princip helt borta vid leverans. Vilket innebär att om jag skulle fotografera en vigsel någonstans i en mörk rackarns kyrka. Inga problem, jag kan dra upp den till 6,4 utan problem. Och har jag dessutom snabb objektiv så, nej, jag når aldrig dit kan man väl säga. Så från och med nu så har jag inga ISO-problem. Och det är fantastiskt skönt. Byggkvaliteten, ja, den är inte överdrivet. Alltså D800 är ju, jag har svårt att tänka mig att den skulle kunna byggas bättre. Men jag har ju annars inte klämt på alla Canons kameror och inte heller på D4. Men ja, fruktansvärt skön känsla, bra byggkvalitet. Det här kan ju precis lika väl användas som ett vapen sen lördags natt. Jag tycker också LCD, när man jämför med min D7000, så LCD är tydligare, bättre. Jag vet inte om det är bättre färgåtgivning också. Jag tycker det är lättare för mig att utvärdera bildkvalitet och framförallt vitbalansen på LCD jämfört med på min D7000. Slutarljudet, ytterligare en sån här kvalitetsstämpel, den låter, tycker jag, väldigt skönt. Jag vet inte hur mycket det hörs där, men det är väldigt, väldigt klonkigt, bra ljud. Det finns dock en nackdel med det här slutarljudet också som jag återkommer till lite senare. Handhavande. Ja, nu kommer jag från en värld med D7000. Så där finns ett par bitar här som jag fortfarande inte riktigt har vant mig vid. Men generellt sett kan man säga att den är oerhört lätt använd. Jag menar, knapparna sitter där de ska. Du når knapparna överallt. Det är egentligen den enda knappen som jag tycker är lite felplacerad. Det är den här mode-knappen. På min D7000 och på många andra kameror så har du ju att du väljer exponeringsmetod här. Det vill säga att du går från manuell till bländad prioritet eller till slutad prioritet och så vidare. Genom en ratt här uppe. Här håller du in eller trycker in mode-knappen och sen rör du på tumratten så här. Då byter den PASM, PASM och så vidare. Och den sitter lite dumt. Nu är det ju som tur är så att jag använder den väldigt sällan. Jag jobbar nästan alltid i manuellt läge. Men de gånger jag vill byta så är den lite svår att nå. Nästa lilla supergrej som jag verkligen tycker är grymt bra är den här AF-on-knappen. Den använder jag till att fokusera med. Det vill säga jag fokuserar inte med avtryckaren. Utan jag fokuserar med AF-on, så när jag trycker in den. Ja, nu hittar den ingenting där. Där. Fokuserat och klart. Den kan jag plåta utan att den fokuserar om. Och det tycker jag är oerhört bra. Oerhört bra. Jag behöver aldrig slå om till manuell fokus här till exempel. Utan jag kan ju fokusera manuellt och så trycka av här. Händer ingenting. Sökaren också. Oerhört stor, fin, ljus, kanonbra sökare. Du har all information i sökaren som du behöver. Utmaningen här då? Ja, som jag säger, det finns inga egentligen nackdelar med den här kameran som jag ser det. Det är lite varmt idag. Det finns inga nackdelar med den här kameran. Det finns däremot lite utmaningar som man kan ha med sig. 36 megapixlar innebär att fokuseringen är väldigt kritisk. Det vill säga, hamnar du inte precis exakt rätt så syns det väldigt tydligt. Framförallt såklart om du fotograferar med stora bländaröppningar. Om fokuseringen ligger lite bakom till exempel ögat eller lite framför så får det en direkt konsekvens på skärpan i bilden. Dock om du skalar ner bilden sen till, säg till 15 megapixlar eller något liknande, så försvinner lite grann det problemet. Det är min erfarenhet i alla fall. Jag kan inte riktigt förklara det, men så blir det. Sen jämfört, och det här är en liten utmaning för mig då personligen eftersom jag kommer från en D7000. Det är att vitbalansknapp och ISO-knapp har flyttat upp hit istället. Tidigare på D7000 så var de här bak. Och det är mycket, mycket enklare och mycket bättre att ha dem här uppe. Jag kan mycket enkelt komma åt ISO och vitbalans med tummen så här när jag fotograferar. Så det är klockrätt. Sen har en zoomknapp flyttat också, vilket jag inte riktigt förstår.
Jag trycker ofta fel när jag ska zooma in. Sen, som jag nämnde, mode-knappen här har jag lite svårtillgänglig. Samt att sluta ljudet. Det är väldigt stabilt, professionellt, låter bra, men det är lite högt. Och det finns ett tyst läge också, men jag tycker fortfarande att det låter alldeles för mycket. Jag ska sätta på kameran också. Jag tycker det låter alldeles för mycket jämfört med min D7000. Jag vet, jag har inget minneskort i den här, så den kommer säkert inte att lösa ut, men nej. Skit i det. Så tyst är den inte, kan jag säga. Men D7000 är nästan knäpptyst. Medan D800 är fortfarande så att den klonkar på lite väl högt, vilket jag kan tycka är lite störande på en vigsel, under en vigsel till exempel. Hur är det att filma med? Det är någonting jag egentligen aldrig pratar om på görfifototips.se. Och jag filmar lite grann sådär, men jag filmar ju inte professionellt, och jag kan inte säga att jag kan filma heller speciellt bra. Men det som är fint med den här kameran är i alla fall att i live view läge så har du två stycken. Det finns två stycken lägen på live view. Ett för fotografi och ett för filmning. Vilket innebär att du kan ha, om du fotograferar, du kan ha en exponeringsinställning för fotografi och en exponeringsinställning för filmningen. Och om du slår om den här i filmläge också, så beskär den ju bilden så du får 16:9 format. Så det är mycket, mycket enklare att se vad som kommer med och komponera din film helt enkelt. Och sen kan man styra ljudnivåerna här, och det finns också en hörlursutgång, så du kan direkt höra hur, om du kopplar in på hörlurar i det här jacket här, så kan du höra hur mycket av ljudet som kommer in via micken, så att säga. Så du kan direkt utvärdera ljudnivåerna innan du filmar. Det kan inte justeras under filmning som du kan på en Mark 3 till exempel. Så Canon ligger fortfarande snäppet före vad gäller filmfunktionen här. Och sen kan jag faktiskt ställa exponeringen manuellt. Det kunde jag inte göra, det kan jag inte göra på D7000. Utan på D7000 måste jag gå över till blända prioritet, ratta in rätt exponering och sen låsa med den här AEL, alltså Auto Exposure Lock. Håll in den och sen så har jag. Och sen får jag jobba med exponeringskompensationen, så ser jag om jag tycker det är för mörkt eller för ljust. Här kan jag jobba manuellt läge, styra bländare, sluta tid, ISO-tal helt manuellt. Så startar filmningen och så håller den så där, vilket är ding, klockrent. Fokuseringen på den här kameran är också väldigt, väldigt bra. Det är samma fokusmotorsystem som i Nikons D4-modell. Så att det kan inte bli bättre än så här. Bara se till att du har objektiv som hänger med. 51,8, inte någonting som är väldigt snabbt, men en 24-70 till exempel hänger med överallt. Lysande. Det var min lilla sammanfattning av min D800. Jag kan garantera dig att du blir nöjd om du köper en sån här. Jag kan garantera dig att du blir nöjd om du köper en 5D Mark 3 också. Så att jag vill punktera det. Jag är ingen Nikon-frälst på det sättet. Så ja, that's it. Har du frågor så lägg gärna en kommentar på görfifototips.se under inlägget där. Tills nästa gång. Ha det bra. Ciao.